Ja, det kom en bit. På väg mot bron alltså. Ja. Den vurpade! Nu kör de igen. Helt fullastad. Jeep. Jag måste flytta. Jag ligger mitt i färden. Jag går ner och tar... Nej, de kör öst... Eller vad gör de? Ska jag säga. Ja, de kör österut. De kör inte över bron. Ja, okej. Frågan är om de har någon väg nu. Vänta, de kör österut. Är det bara en avledning eller har de? Ja, de kan ju sticka via den norra där. Finns det bara två alternativ till ju. Ja, jo, visst. Ändå lite skumt. De tog nog verkligen det säkra för det osäkra. Nu kommer en till bil, nu kommer den tillbaka! Ja, yes. Den är fullastad med folk. Börja skjut nu då. Ja. Shit. Jag är inte där. Okay. De kör upp mot mig, de rushar oss typ. Knocka en. De är döda allihopa, va? De pushar. Är de? Jag står på andra sidan så jag tror de är döda. Okej. Nice. Finns det sex skåp här nu, den som inte hade några sex skåp? Ja, jag har fisk skåp. M24 tonvis med ammo. Smoke. Ta med spräng om ni får plats med det. Nice. Ja, snyggt jobbat. Massa drink och HP finns det här. Ja, nu är det. Ja, precis. Deras bil är kaputt. Ja, vi behöver nog dra. Ska vi ta kursutbild och sticka? Ordon? Nej, kurs. Nej, det är kurs. Vad fan. Oj, så sjukt jobbigt, de har väl blivit så här. Ja, det är jag. Låter bra. Yes. Men jag går hellre och... Ja, vi ska kunna gå. Vi kan ta höjden upp med bilen. Kunna stanna här. Ja, typ här någonstans ifrån kan vi gå. Egentligen. Ja, jag hoppar ur. Stanna till innan vi kommer fram för mycket. Det är folk framför oss! Det är trädet där. Hoppen. Yes. Två knockade. Det lever fortfarande folk där. Han bara krypade. Krypade. En till död. Tror det bara var den. Ja. Dog han direkt eller? Ja, han dog. Det sköt inte ut en så han knockade alltså. Ja, de är döda. Nu kommer det fordon. Ja, det är våran. All right, bra. Måste ha mera. Jag drar in i ringen här bara så vi. Painkiller skit. Poposkop, nä. Ta någon till här. Någon som har någon molotov kanske. Där ser han. Han är bakom sig. Lyckan. Jävla råtta. Han dog direkt va? Ja. Face 3 nu, eller 4. Ja, ner till 5-masten direkt här. Ja. Fort. Är alla med? Ja, men inte in i mitten väl. Det är bättre att jobba från. Eller in, vad fan ska vi säga? Vi kan smyga nerifrån tänker jag ändå. Istället för att köra så långt. Det är 27 alive ändå. Vi kör från härifrån tänker jag. Går härifrån alltså. Mm. Så är det low ground här. Ja. Det är ändå jag har. Oj, Kurse. Det där är risk ju. Det är 27 alive, Kurse. Ja, men vi... Jag tror vi...
Är det någon som har mycket? 556 ammo? Nej, ingenting. Ja, vi börjar på titta hur vi ska ta oss in här nu då. Ja, lite ammo, Macke. Mm. Ja. Ja. Jag vill droppa jag delar av. Håll in kontroll. Kontroll och sen släpper ut. Vi kan ju ta nästa byggnad på andra sidan vägen i alla fall. Så vi, ja, vi börjar med det. Annars har vi en jävligt bra skott. Vid lådan eller vadå? Ja, men det är som grov. Det är folk uppe. Jag ser folk på 70 grader. Ja, jag ser också 60 uppe i tornet där. Nej, jag vill börja på gå. Vi måste hitta ny plats in i phase 4. Den vänster rotation är fan bäst mot kursen, mot stenarna. Håll lite neråt så länge för att så att de inte ser oss. De står där uppe och tittar på tornet. Oj. Det lever farligt där. Jävligt farligt. Mitt på öppna fält. Sen du kommer några från stan. Kollar du stan, kursen? Det kommer folk från stan. Ja, men då är stan. Då är stan grön. Men det är folk uppe i kompanden där. Precis som för oss. Så vi smyger nu trälinjen upp rakt mot den nästan här. Mok? Nej, så fel. Nej, jag ser byggnaden här uppe. Hangaren där uppe är de. Har de satt oss eller? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Annars har de skjuter på oss. De står och tittar på annat håll. Ja. 18 alive, det har hänt rätt mycket nu. Du får nästan du gärna skjuta på den först, Kursu, som är från sidan sådär. Ja, precis. Det verkar som att det kommer från höger, eller vänster också. Engage så fort du kan, Kursu, gärna. Ja, han är där inne i hangaren. Jag ser. Okej, någon av er. Det är en till utanför till höger. Två stycken. Backa där. Det är två stycken utanför. Det är flera stycken ute till höger. De har sight på oss. Ja, det var en jävla här. Vart då ute till höger? Till stenarna. Till höger om hela skiten. Akta er. Det kommer ett team bakom här. Vi roterar mot kursen. Ja, men det kommer ett team i kursen. Ja. Ja, rotera ner där igen. Vi kan inte gå på hangaren. Vi får gå upp för spacken. Går de till stenen, kursen? Nej. Jo. En minut har vi. Vart? Mot kursen? Okay. Stenen vid kursen. Jag satt där också. Han tog kursen skilles ut. Fan, satt han och lotade kursen. Ja, okej. Nu är det någon. Tillbaka. Bosta upp i det smoken. Så får vi gå rakt på nästan. Nu kommer det ingen. Vi får högerrotera. Vi måste högerrotera. Högerrotera istället. Vi kan inte gå på andra hållet. Ja, men alltså, det är rakt på hangaren annars som alternativet. Ja, precis. Han sitter i hangaren. Träffa en där. Oj, han dör. Knocka en. Så, nu måste jag gå. Du är själv, Marcus. Rögen av. Det träffar inte där man fick det. På ett i huvudet med mini 14 av alla ändå. Två. Hur ser det ut av er? Är ni ute eller? Ja, du själv. Nästan springer. Ja, det blir svårt att jobba upp för backen så där när de har sitter och väntar på oss. Ja, de sitter där och sen har man folk nere på fältet också. Ja. På olika håll. Ja, det är svårt. Men fan det. Vänta, var lite tyst nu. Kasta handgranater och allting.
tänkte säga, han kastade en mot på det. Att han var i huset där, Mack. Två stycken där inne, i det huset. Ja, snyggt. Ja, snyggt, Mark. Ja, Jag hade fått mycket poäng om det där man rankade. Ja. Ja, vi fick vara med, eller? Funkar de här poängen? Ja, att man får mer poäng om man... alltså, det är dels hur många du skördar döda själv och din damage, så är det bra att gå för hela teamet, liksom. Ja, det var tack för mig var det i alla fall. Ja, samma här. Jag känner mig nöjd. Ja, det kanske fick bli sist. Jävligt bra lirat. Bra lirat, det var det. Ja, vi hörs. Hej.